Hallå och välkomna till dagens film. Ser ni? Va? Alltså ni som har följt kanalen länge vet att jag har pratat om sågverk rätt många gånger. Att jag vill ha ett. Och jag har kollat på nya. Jag har kollat på de billigaste. Jag har letat efter begagnat. Och rätt vad det var så dök det här upp på Blocket. Och jag pratade med säljaren och han var mycket trevlig. Och efter en stund så kunde inte han låta bli att fråga om jag höll på med YouTube. Men han följde min kanal. Så det är faktiskt extra roligt. Och Lennart, om du ser det här. Nu står det här. Men när det gäller sågverk så är det ju inte bara att köpa ett sågverk. Man behöver någonstans att ha det. Och det här är ju bara första steget. Nu var det så att jag har fått hålla på här. Det har regnat och varit ganska risigt väder. Så jag har inte filmat sådär jättemycket. Men ja, ni ser under tiden jag tjatar så ser ni lite vad jag har hållit på med. Jag har grävt undan här. Jag har fått fylla på. Jag har kört och paddat. Och fyllt upp och donat här då. Men det är som sagt bara början. Nu första året så, eller hur, jag vet inte riktigt när det blir i alla fall, men då kommer jag ju ta in banan under vintern. Och det kommer stå under presenning här under tiden här nu i sommar. Men tanken på sikt, om jag tycker att det här funkar bra, då blir det ju sågbord. Men sen är det ju allt annat runt omkring. Spanen ska hanteras. Vi ska ha någonstans att lägga virket. Och man skulle kanske ha något timmerbord här framför och så vidare och så vidare då. Men man får ta en sak i taget och man har den viktigaste förutsättningen här. Det är själva bandsågverket då. Det här såget är från 2007. Och ingen finesser alls i princip. Men det jag gillar med de här det är att de är ganska rejält tilltagna. Det här kom ju från tiden innan bandsågverk började bli så här jättepopulärt. Och jag gillar ju att skruva och dona och förbättra saker och ting med, så det ska bli ganska spännande. Det saknas dunk. De körde med vattenutkastare. Det är vanligt, kopplade på slang. Men jag har ingen vatten här i närheten, så jag köpte en dunk på Biltema och så satt på koppling, men jag ser det läcker lite här och denna, så den står ju och droppar. Så det här, det ska bli något bättre där sen. Sen det är ju manuell höjdmätning och man ser på en skala här hur det rör sig upp och ner då. Och jag har beställt lite grejer, så jag har lite grejer på gång här för att digitalisera lite faktiskt. Motorn, en 5,5 kilowatts elmotor då. Jag gillar ju eldrift. Jag vill inte ha bensinmotor till en sån här grej. Och sen här, det är ju kedjestyrning eller kedjedrift på själva höjdinställningen. Och här är också min tanke att göra någonting kanske lite mer automatiserat. Sen har vi då bandspänning. Den är manuell här på denna. Ingen manometer. Och här är jag lite osäker. Här får vi se lite. Jag skulle kanske behöva vänja mig lite med hur banden ska kännas då. För den här bandspänningen, man ska ju ställa in den på rätt ställe här. Men jag är lite osäker på det här med band och sånt här än så länge då. Jag har inte beställt det. Jag fick med några stycken band, men jag kommer att köpa nya. Och är det någon som har tips på vilka bandsågsblad man ska använda? Jag har kikat lite på de här Allbåga Träteknik. De skrev att de hade typ de bästa bladen. Men vi får väl se. Jag är ju novis på det här och jag kommer inte såga supermycket, tror jag inte. Men det kommer nog bli en del i alla fall. Och jag kommer att visa lite på kanalen, men jag är helt nybörjare så jag tar emot alla tips. Jag är jätteglad för tips
Men skäll inte på mig. För det här, det är enormt mycket att tänka på när det gäller trä, har jag ju insett. Och hur man blockar och hur man ska såga. Och det är kvartssågning, eller kvartssågning, och det är allt vad det heter. Men alla är vi nybörjare någon gång. Och då kan vi ju vara det tillsammans kanske. Det finns väl några fler än jag som är nybörjare på det här. Eller? Ja. Det är ju manuell drift på det med. Det får väl se. Det hade varit kul att ha matning på det med. Men man kan ju sätta en kedja bredvid här och sätta på en elmotor. Och ja, vi får se lite vad det här slutar. Det är alltid kul med projekt. Det finns någonting som heter bandstyrning. Och man ska ju köra den här så nära godset som möjligt här då. Och, eller stocken som möjligt. För att bandet ska bli så stabilt som möjligt. Så manuellt där med här. Och som ni ser här nu då, så ligger det lite småbrädor. Och en sak som också går åt, det är ju massa strö. Så jag tänkte att vi ska ta absolut första sågskäret tillsammans. Det är bara att ha det på film så kan man se vad som gick fel i alla fall. Som ni ser, det är ju en ganska gammal Woodmeister-logga här. Men det är ju ingen... Det här är ingen plast, det är ganska tjock. Det känns som typ, vad kan det vara? 2 mm plåt. Ganska rejäla doningar. Här inne har jag inte städat. Jag har putsat en del på de här, har jag gjort det i veckan. Satt under mitt sånt här kapell som jag har haft över sågen och putsade i regnet. Det har varit riktigt risigt semesterväder hittills, om man säger det så. Men jag har på att dona med det här. Banden är 4 meter långa. Ja, det är någonstans 35 där. Det är spetsen. Och ja, jag ska väl köpa hem lite reserv, såna här remmar och lite sånt med, som man har det. Men det känns ju som att det är mycket som är ganska väl tilltaget. Hur stora stockar man kan ta, det har jag faktiskt inte riktigt koll på. Gapet är 640-650 här i alla fall. Sen... ja, vad får man räkna? Upp hit någonting. 250 mm. Så. Det kommer räcka till det jag ska köra i alla fall. Jag har hängt en hink här för spånen. Premiärsågning. Hur ska detta gå? Släpper på lite vatten. Oj, lite mycket vatten kanske. Ni får påminna mig att inte såga i de här. Det gör alla som har bandsågverk. Jag har ett stöd stockmottal på andra sidan med, så det får man akta med. Vrider vi på. Sänker ner det till... Kör det något sånt här, tror jag. Kör vi igång. Nu var det ju tur här att jag
hade en grej som var framför där. Och så hade jag sågat rätt in i mitt första skär. Och bakt in i topplyftarna. Kolla! Mina första sågade bitar. Oj, oj, oj! Fantastiskt! Gott med strö. Jag läste lite till mig. Va? Det funkade! Oj, oj, oj! Ja, jag är lite extas. Vi får in och kolla på Sundhultarna. De har ett helt nytt bandsågverk med hydraulik och grejer. Och jag såg en annan något liknande sånt här. Va? Jag är fantastiskt nöjd. Ska vi inte slänga på en stock eller någonting? Jag kollade nämligen i vedhögen och det låg någon asp där. Nej, jag tror vi får hämta den, va? Det här tricket som jag fick tips om var ju att ha gripen stående så här på kärran, om jag fattade rätt. Men den är inte tillräckligt bred för det. Den lilla delen av gripen kommer inte förbi, men ja, jag tänker på tipset ändå. Det är ju faktiskt premiärlastning. Jag är ju inte färdig med kärran än. Jag börjar balmen med den stora här. Se vart det går nu. Vi ska inte få jämvikt. Ja. Det är lite krokig, säger jag här. Sen vill man ju ha toppen närmast. Då ska jag snurra på den så här. Nu har jag ingen riktig sån här stocklyft. Det är stockvändare, så jag vet inte hur detta kommer gå. Vi ser här. Varför blev det så tungt? Så. Sen här. Jag köpte en... Den här. Det här är då en MC-lyft egentligen från Biltema. Det är till och med två hållare här för att hålla fast ramen typ på en moppe eller motorcykel. Och jag tänkte ha en liten topplyft då. För när man riktar in stocken så här så vill man ju att den ska hamna hyfsat i våg. Nu är denna, den är lite krokig så här. Och sen var det lite en knagge här under, såg jag. Så den är i luften här. Så den har nästan rätat in sig själv, den här stocken. Tanken är då att man kan höj upp den här med hjälp av den här på ett smidigt sätt. Kan man ju koppla in en mötteknackare också. Men kan man se lite när den känns som att den är i våg. Och den här rackaren
Denna trycker jag då in. Så funkar den som hjälp till den här stocklyften då. Egentligen behöver man bara den om man åker och lyfta den så. Det här är ingen vetenskap nu. Det här jag kommer inte såga för optimalt sågutbyte. 280 i toppen här diameter. Och det här skulle man ju som sagt vara sågat på ett speciellt vis för att undvika sprickor och böjningsgrejer och sånt. Men jag kommer göra enklast möjligt här. Det är rätt vanligt att man sågar för lite i första skäret då. Men om man tänker sig, om jag vill ha en bräda som är 200 mm bred så ska jag ta ett snitt här ungefär. Jag tänker att jag kör lite på känn här. Första stocken! Woho! Hur ska detta gå? Jag kan ta upp lite. Det är väldigt lätt att bli snål här. Så att man tar för lite och då slickar man bara. Nu är det ungefär så det blir 200 mm brett kapsnitt där. Det här är nästan lite nervöst. Men vad väntar vi på? Stock, den här, den kan man ju styra lite under tiden man kör också. Vattenmängd på. Kanske lite mycket. Skriv gärna hur mycket vatten ni kör med. Om det ska droppa eller det ska bara vara lite så här typ. Räcker det? Nej, vi kör på lite tror jag. Så. Ja, kör vi. Det blir en del bakarved. Men oj oj oj. Första stocken är smittad. Där lyfter vi på kärran sen tror jag. Hubbot lägger vedhög. Jag lägger det så länge. Ah, det här är så magiskt. Va? Nu sänker jag ner den här. Ska jag ta och vända på den helt och hållet stocken. Lägga den platt nedåt. Den kan vi inte flytta nu. Min tanke var att såga 75 delat. Så det blir alltså 225 högt här. Så får vi se om det blir lite kant på det. Det blir ju en del påfrestning på såget när man håller på. Bonkar och smäller. Så.
Mycket fint. Och här ser ni de här då. Nu ska vi se. Åh, där är det. Rätt smidiga att använda. Jag tror det blir bra så. Det är bra träning i alla fall, det kan man ju lugnt säga. Mycket bra träning. Det finns ju som sagt många olika teorier om hur man ska jobba. Ja. Tänkte att jag ska göra ett block här nu. Så. Det gick rätt smidigt att vända på den ändå. Det är viktigt att det blir vinkelrätt mot den där stöden. Det här är ju test och lek. Men jag fick det inte riktigt. Det kändes som att första biten på stågen blev inte riktigt samma dimension som den är längre borta. Så jag vet inte om det är någonting med bandspänningen, så jag ökade på bandspänningen lite. Alltså det är lite magiskt. Eller hur? Och se en stock växa fram på det viset. Nu ska jag vända på den. Nu kör vi på. Första blocket. Nu ska man ha haft en barkkniv och barkat bort barken som är kvar här egentligen. Det är inte bra att ha den. Men visst är det otroligt att en ful stock som ligger i en hög kan bli så här. Va? Galet. Men det finns mycket att lära sig om måttsättning och allt. Det här kommer jag ta en stund och lära sig. Vad ska jag göra nu då? Egentligen ska man ju kapa de här i lite större block och sen låta dem ligga och torka och sen kliva upp dem. Men nu vill jag såga och leka med såget. Och då är min tanke att jag ska såga ett antal snitt här och sen ska jag såga 3 snitt på det hållet, eller 2 snitt blir det ju. Så kommer jag ha en hög med småbräde och nu är den här ungefär 20 cm på det hållet och 22,5 då. Som blir 75 ungefär på det hållet. Så min sågsnittet då. Så det kommer inte bli perfekt, men det ska ju torkas och sen ska det ju hyvlas om man ska använda det till någonting vettigt så.
Ja, de här var ju med i mitten så de kräktes inte lika mycket. Egentligen ska man då saga de här på ett annat håll. De blev väl kroka på andra hållet istället. Ja, och sen blir det en balta bit där. Eller två, tre stycken blir det. Oj, oj, oj. Första stocken. Kanske ingen supersuccé, men det är ändå kul att leka. Riktigt kul, måste jag säga. Tänk så många brädor det blir utav den här. Sen dimensionsmässigt ska ni inte haka upp för mycket, för det här skulle ju bara testa och sågas. Det var allt för den här filmen. Jag ska fortsätta att leka lite med nästa stock, men jag känner att den här filmen har blivit rätt lång ändå. Och jag har mycket att lära mig. Men det här ska bli riktigt kul. Men den här aspen har ju legat ganska länge. Och kanske inte är det bästa att börja med. Och jag har hört att det slår sig och vrider sig och är allmänt kämpigt. Men det här med dimensioner och räkningar och mått och sånt. Jag måste sätta mig in lite mer i det. Idag räknade jag inte tillräckligt, helt enkelt. Men det finns ju fina tabeller och sånt. Men jag hade ett hum om ungefär hur jag ville ha det. Och det blev ju inte sådär jättelikt. Men ja, krokiga blev en del. Och sen känns det som att måtten inte är riktigt hundra heller. Men det är ett gammalt sågblad. Och vad säger ni som har sågat innan? Om det varierar i dimension på brädorna. Nu kan det ju vara för att det reser sig och styr iväg. Men skriv gärna lite tips. Och ha några bra länkar på saker. Annars man kanske skulle gå en sån här sågkurs. Hur som helst. Otroligt kul och äntligen ha ett bandsågverk. Har nu riktigt gött så kommer det snart mer roligheter på kanalen. Det är mycket som händer nu och det är mycket roliga saker. Så glöm inte att prenumerera. Kul är ni.